Och så gör vi någonting som är på riktigt ännu mer oxytocinskapande. Så vi börjar 3, 2, 1. Nu har vi skapat mänsklighet. Vi har skapat empati. Och vi är närmare varandra. Och ni är lite hijackade på oxytocin. Vissa av er tyckte säkert att det här var väldigt jobbigt. Och som jag sa innan, så är det för mig, det är definitionen av ledarskap att kunna producera det i andra människor. Fredrik som har presenterat idag har gjort ett fantastiskt jobb. Det är ett otroligt häftigt ämne. Jag tror att vi kommer få höra mycket mer om det. Serotonin är beröm. Mitt tips är att lyft varandra inför andra. Det kommer jag underverk på era förhållanden. Otroligt inspirerande och jag har fått med mig flera nycklar hur jag själv i mitt kroppsspråk och mitt sätt jag pratar med andra människor faktiskt kan påverka vad just du tycker om mig. Det här är väl värt, så gå hit och lyssna om du får möjlighet. Tror jag går ett steg till vänster och bör gå igenom. För jag vill ändra på riktigt. Här ska man förändring i mig. Hur jag är som människa. Det här är på riktigt. Nu bör jag kliva fram. Hur enkelt du faktiskt kan påverka vår omgivning är superintressant och budskapet kom fram på ett jättefint sätt idag. Så snyggt jobbat. När du har gått tillräckligt många gånger på den nya vägen kan du titta på din gamla sanning. Fundera. Nej, det har inget minne att jag varit så som person överhuvudtaget. Dagen har varit sjukt inspirerande. Det här blev, jag kom in på reservplats och jag har nog inte gjort ett bättre val på hela den här månaden. Det här är en svår och krånglig väg. Men det finns ett snabbare sätt. Låt mig eller mina kollegor ta dig i handen så går vi den nya gången. Du kommer falla och vilja falla. Men då kommer vi vara och lyfta dig. Det är att den vanligaste orsaken till sjukskrivning i Sverige idag enligt Försäkringskassan är stress.